Hej allihopa, vi är här hos min storkusin som har samma namn som jag. Hej hej! Micke från Sverige. Och Micke är min storkusin som bodde i Sverige och pratar Sverige lika bra som polska. Och har svensk medborgarskap, ja. Ja, som idag ska vi prata lite på svenska. Det är 10 månader som jag började lära mig svenska. Och min första fråga är skånska. Så du pratar på en dialekt? Jag pratar på skånska, ja. Ja, jag försöker prata på skånska idag också. Men det är lite svårt eftersom jag är en polak. Men hur svårt är det att förstå skånska? Vad tror du? Som för en person som lär sig rikssvenska. Nej, jag tror inte det är så himla mycket svårare att förstå skånska än rikssvenska. Okej. Så också, då är det också en svensk polak. Som du tror att det är bättre att vara en polak i Sverige eller en svensk i Polen? Jag har alltid vuxit upp, jag var ju född i Polen, men jag har ju vuxit upp i Sverige. Och det har alltid varit en dubbel identitet. Jag har alltid känt mig som en polack och känt mig som en svensk. Så att idag är jag både polsk och svensk. Okej. Men ser du några skillnader mellan människor från Sverige och Polen? Folk är rätt så lika faktiskt. I samhället, människor? Ja, det är lite lättare att få kontakt med folk i Polen än i Sverige. Nej, jag trivs bra med polacker och svenskar. Jag har ju vänner både i Sverige och Polen. Och det är svårt för mig att exakt jämföra för att jag har ju hela skoluppväxten från Polen, från Sverige. Ja. Men alltid när jag kommit till Polen på sommarna och sådär så har det varit väldigt lätt att få kontakt med och få nya vänner. Okej, jag förstår. Så du kommer från södra Sverige, från Skåne, men du har inte alltid bor i Skåne, ja? Nej, precis. Jag har bott i Stockholm, jag har bott i Göteborg och i Skåne. Okej, vad har du studerat? Jag har studerat både i Stockholm och i Göteborg. Okej, och vad studerade du? Fotografi. Okej, så det är mycket bra att studera det i Stockholm. Ja, det är en väldigt bra universitet. Eller? Ja. Jag studerade inte på universitetet i Stockholm. Utan jag studerade på en förberedande skola för universitetet. Okej, jag förstår. En sak jag tror att det är bra att fråga för en svensk är, förstår du norska också? Ja. Men det kan vara svårt för en man från en andra land som lär sig svenska att lära sig norska efteråt. Och det kan vara en mix, eller det kan inte vara så svårt. Vad tror du? Jag tror att har du väl lärt dig svenska så bra som du kan nu så kommer du nog inte ha några större problem att lära dig norska också. Ja, så det är inte en överdrift att svenska och norska är så lika. Man kan se norsk TV och tänka att det är på svenska. Nej. Är det en överdrift? Ja, det är lite överdrift. Okej. Man hör skillnad. Det är en skillnad på språken. Okej, jag förstår. Och nästa fråga är i 2020. Det kommer att vara en fotboll. Det heter Europamästerskapet i fotboll. Ja. Och Sverige ska spela mot Polen. Ja. Så vem hejar du på? Bägge lagen. Avgjort? Nej, jag hejar på bägge lagen. Det känns kul. Det känns jätteroligt att Polen och Sverige ska mötas. Men den här matchen, avgjort, tänker jag. Nej, jag hoppas de bästa laget vinner. Okej, så vi kommer att se hur det ska bli. Ja, visst. Ja. Tack så mycket, storkusin. Ja, tack så mycket kusinen. Ja, det var bra hur alltid att prata med dig på svenska. Ja, på skånska. Du pratar jättebra svenska så att tack så mycket. Bra. Tack så mycket och tack för oss att se den här videon
Och vi ses nästa gång. Tack så mycket. Hej då. Hej då!